En triangel har hörn i punkterna 2 och 1. Och sen 7 och negativ 1 är 2 och negativ 1 till och med. Och sen 2 och 4. Okej. Vilka k-värden har triangelns sidor? Vi ska titta först på första, alltså 2 och negativ 1. Och sen 7 och negativ 1. Och det kallar vi den för k1. Ser vi. Så har vi negativ 1. Så tar vi negativ 1 genom 7 minus 2. Så har vi negativ 1 plus 1 genom 5. Och det är den 0. Det behöver vi inte göra. Och sen vi har 2 och negativ 1. Och sen har vi 2 och 4. Vi kallar den för k2. Så har vi 4 subtraherar med negativ 1 genom 2 minus 2. Och då är det ju, den här är 0, så det här är ju ej definierat. Det är för stor. Alltså det är, det måste vara vertikal linje. Okej? Så den här är, jag skriver här, vertikal linje. Så, det sista nu då, har vi 7 och 1. Negativ 1 menar det jag. Och sedan 2 och 4. Och sen tar vi k3 där då. Så har vi 4. Subtraherar med negativ 1 genom 7. Nej, 2. Subtraherar med 7. Okej, så har vi 4 plus 1, det är ju 5. Och sen har vi negativ 5. Och det måste vara negativ 1. Det är nästan, jag kan se redan att det är en rättvinklig triangel. Så skulle det se ut. Okej, k-värde på n är så. K-värde på n är 0. Så det ska vara rakt så. Och sen en av dem är negativ 1, så det måste vara fallande. Och det är rättvinklig triangel.